kände också att jag behövde få informera redan nu. Och nu skäms jag, Sven, jag säger det att du sitter och kisar. Jag vet inte, gå plussa. Det här är i varje fall, VA har ju omsätter ju ganska stora pengar i investeringar. Och budgeten för 2016 har vi 91 miljoner. Vår prognos för 2016 är 65. Och då kan man ju tycka att ja, men det ser bra ut. Eller hur man tycker, men vi förbrukar inte alla pengar 2016. Det jag nu vill berätta är att jag tror att vi kommer ha inte tillräckligt med pengar 2017. Och det kan man ju tycka verkar konstigt. När vi inte får ihop, när vi inte gör med pengarna 2016. Nu ska jag utveckla det här då. Vi förutsätter att vi då får flytta med oss det som differensen däremellan, det är 26 miljoner. Tittar man, jag ska säga det, och 2017 har vi 70 miljoner, de har vi ju äskat sedan tidigare. Vilket innebär att vi totalt har 96 miljoner, enorma pengar för 2017 skulle vara vår budget. Men vi har några projekt där det har skett en ganska stor förändring rent ekonomiskt. Och då är det då framförallt, som ni ju känner till, är ju VA-utbyggnaden i Årsta havsbad. Där hade vi en budget på 20 miljoner i år, prognosen 29. 2017 får vi ihop 7,3 om vi flyttar med. Men vi behöver 30. Jag kan också berätta för de som inte vet, så har ju nu SIAB begärt sig själva i konkurs. Och det gjorde de i fredags. Så att det som är, det gör ju att kanske ännu mindre sannolikhet att vi skulle kunna hämta hem några pengar därifrån. Sen har vi även VA-utbyggnad på Dalarö. Där vi har då totalt en budget på 25 miljoner. Och vi behöver 30. Vi har nu fått in våra anbud. Nu ser man verkligheten. Vi gör kalkyler. Den blir bättre och bättre efterhand i projektet. Men det är när man får in anbudet. Det är då man ser vad det kommer att kosta. Så det är ungefär 40 miljoner. Och sen har vi ett annat stort projekt. Det är att vi ska ju bygga en ny huvudledning upp till Handens vattentorn. Och så ska vi trycksätta det här området som vi sitter i så att vi kan försörja de nya höga husen. Det är det här som går under huvudledningar. Vi gör inte av med alla pengar i år. Här är 16 miljoner, vi har med 5 miljoner. Flyttar med oss 10. Vi har 13, 23 i budget då totalt. Men prognosen nu är 34. Nu har vi fått in systemhandlingen. Nu ska vi alltså kunna gå vidare och handla upp. Men vad vi visste för 1 år sedan var en annan sak. Du kan trycka på nästa. Och så att om vi bara skulle liksom den budget vi har och de fördyringar som vi ser nu, då skulle vi ligga ungefär 40% över budgeten. Vi kan göra vissa omprioriteringar, vi får, alltså, dels uppstår det förskjutningar i projekten och vi har en viss förskjutning på Fors reningsverk. Så att de 5 miljoner vi hade, vi behöver nog bara 1 miljon för att det kommer sen 18. Men om vi sänker vi ambitionen och säger att dagvatten Landträsk, den tar vi också 2018. Så kanske vi kan få ner det här 30% över ramen då. Men kan trycka fram. En annan konsekvens av det här är att när vi äskar pengar, då säger vi ju på vad har vi äskat för det aktuella året? Vilka pengar är det som vi inte förbrukar? Det vet vi. Vi flyttar med dem, äskar nytt. Nu äter vi ju upp pengar som till exempel Fors avloppsreningsverk hade en del pengar i 2016 års budget. Jag bara med 2 miljoner.
får inte flytta med några pengar. Det innebär till slut så hamnar vi då i läge för 18 att vi kommer behöva mer pengar än vad vi hade i plan i mål och budget för 2017-18. Vi kommer alltså behöva ungefär 20 miljoner till. Allting är väldigt runda siffror och vi håller ju precis att jobba på det här. Men det är ju en ytterligare konsekvens av det hela att vi förskjuter i tiden. Så kan vi ta sista bilden. Men det finns ju stora osäkerheter i det här. För de här projekten som vi har jobbat med, de påverkas av flera olika faktorer. Dels så kan vi få förskjutningar i tiden. Det kan bli försenat på grund av upphandlingar. Vi kan få förseningar under genomförandefas. Försening på grund av de nödvändiga miljötillstånd eller lov vi behöver. Vi kan få andra förutsättningar. Och det här med projektkalkylen inte håller, det var det jag menar att nu är vi i Schweizerdalen, nu vet vi vad anbudet sa. Men vi börjar ju någonstans med en kvalificerad uppskattning, sen gör vi en förstudie, sen gör vi en så kallad systemhandling. Sen detaljprojar vi och sen så får vi in anbuden. Sen kan det också uppstå saker och ting i verksamheten som vi inte riktigt råder över. Och sen vad SIABs konkurs innebär för oss, det vet jag inte riktigt heller i dagsläget. Så det här med att vi kommer nu, att jag pekar på att vi går över 30-40%, behöver inte betyda det. Men jag vill ändå lyfta det jag ser nu, att då får vi fortsätta att titta på hur utvecklingen är. För stora projekt kan ju helt plötsligt dra i tiden och då ser det bra ut för 2017. Kan du växla tillbaka en bild? Peter Liljes, Liberalerna. Jag vill visa min okunskap lite så du ska få förklara. Vad är det som styr vilka summor man får flytta över och vilka man inte får flytta över? Vi får ju, vad ska man säga, komma med förslag i vilka medel vi vill flytta över. Och då är det mer att vi får ju inte flytta över mer än vad vi hade budget för. Och differensen 91,3 miljoner och 65 miljoner är ungefär 26 miljoner. Och vilka jag har placerat ut det på, det är nog mer så här, de projekten är igång. Då måste vi, vad ska man säga? Ja, men jag förstår. Ja. Men vi har ju ätit upp några av de andras projektens budget. Det är väl lite det som är ett av budskapen här då. Ja, tack. Ja, det är ju jättesvårt att beräkna sånt här. Men samtidigt vet vi ju att alla investeringsbudgetar har någon form av eftersläpning. Så att det är svårt att egentligen uttala sig om vad slutnotan kommer bli 2018. Det har varit två specifika frågor. Ja. Ett, när det gäller Årsta havsbad, är den beräknade investeringskostnaden eller utökade kostnaden utifall att vi inte får någon ersättning alls från det här konkursbolaget. Och den andra frågan är VA-utbyggnad i Vändelsö som föreslås dras ner. Vilket område är det? Det första då, vi räknar ju inte att vi ska hämta hem några intäkter eller så få tillbaka några pengar från Årsta havsbad eller mot SIAB, det är det ena. Och VA-utbyggnad Vändelsö. Nu satte du mig lite. Det här är ju dels egentligen på stadiet utredningspengar, börja och titta på. Det vill jag återkomma om. Det står, ja. Det är helt okej. Ja, det är inte. Jag kan väl säga att jag tittar lite på budgeten. Jag vill säga Årsta havsbad. Vi hade en ursprunglig budget på cirkus 130 miljoner och jag skulle säga att nu 170 miljoner. Jag undrar lite, du pratar om att flytta fram vissa av projekten, till exempel Fors och så. Det jag undrar är, kan det bli så att kostnaderna blir högre på grund av att man flyttar fram? Förstår du lite vad jag menar? För att jag förstår att ni gärna vill klara den budgeten som finns nu genom att flytta fram vissa projekt som kan vänta, men kan det bli så att dessa projekt blir dyrare när man gör dem längre fram?
det är relevant frågeställning. Det skulle det kunna vara, men det säger jag inte att det är några av de här projekten som i dagsläget får de konsekvenserna. Utan anledningen till att vi kan flytta på Fors är för att vi kom igång mycket senare för vi fick ett sånt sent beslut. Så det ändå kommer alltså att vi måste skjuta på det. Dammträsk då, den här dagvattenåtgärden, där ligger vi ju på det är ju Mark- och miljödomstolen som har den tillståndsprövningen. Så det nästan ändå är så att vi i slutet av 2017, då kanske det ändå blir 2018. Ja, det var väl... Men är det inte så idag här, åtminstone är det så på en del andra områden, att det är svårt att hålla de kalkyler man har gjort därför att det är lite överhettat på byggmarknaden. Och det innebär ju att de entreprenörer och sådant som åtar sig jobb, de tar ut ordentligt betalt här. De behöver alltså inte gå ner här och konkurrera med lägsta priser utan att man kan hålla högre prisläge. Visst säger vi ju när vi får in anbuden att det är inte ovanligt att de är högre än kalkylerat. Men vi tar Dalarö Schweizerdalen som är vårt nya VA-utbyggnadsprojekt. Som vi nu, det har varit startmöte och vi har fått en entreprenör som heter Berg och byggteknik i Norberg AB. Där fick vi in 3 anbud, varav 2 låg väldigt nära. De vann. Där uppskattar vi att det ska bli ungefär 40 miljoner. Det som var bra där var att vi fick just 2 som låg ungefär i samma härad. Så fick vi en som var dyrare. Ganska mycket dyrare. Och det får man ju lite kvitto på. Det var mer än vad vi hade kalkylerat. Men det är ändå så här. Ja, men det här marknaden. Vad ska man säga? Det är där vi ligger nu. Men det är ju alltid, det är värre då när man får något som är liksom väldigt mycket lägre och så ligger de andra högre och så kan man inte finna någon anledning till att plocka bort det anbudet. Och sen blir det ändå en massa tillägg och annat strul. Tack för det.